Hör man med mig? Ja. Upprepad. Kommer På tillbaka. hotellet Ja. eller? Ja. Vänta, låt mig komma. Be, du kan ligga i min rygg. Ja. Ja. Han är förmodligen disrupted då. Men det är någon här. Ja, men vi jagar honom. Vi tar det lite lugnt här nu. Ja, jag hör också. Vänster om oss va? Vänster. Frågan är om det är uppe eller vad det är. Kan någon pinga? Inne i hotellet. Ja, han har fel rum. Fuck. Han är nedanför trappan. Jag tror det. Jag. Han är död, han är död. Ja, ja, bra. Jag är ju annars... Surgeon. Han var verkligen här liksom. Jeppe, håll dig stilla lite. Vi använder... Oh, jag blev snipad. Är du med, Jeppe? Jag blev snipad. Ja, jag är med. Snipen sitter i det här huset, ni vet. Ja, jag vet. Det här. Vi ser, han skjuter mot dig nu, Jeppe. Ja, han är nere. Snyggt! Ice cold. Okej, okay, du vet det. Det där var min mina. Okay. Det betyder att någon kommer då kanske. På gubben som är var nere. Deras lik eller? Ja. Jag ser blod på trappan, det är en rytt alltså. Men det är ju ditt blod. Ja, jag vet, men brukar det bli det när man... Jaha, det... Bra då! Ja, där, var det du Gange? Ja. Bra. Lägg mina. Pappa, du får en dusch, eller du får lite upp här, eller vad heter det? Lagt dusch. Båda liken nu. jag inte upp hans, han höll på att ta upp snipern, jag inte upp han. Ja, jag är på väg upp, jag är på väg upp. Är han ute eller inne? Han är adrenalin, han har adrenalin. Ja, avvakta lite då. Där är han. Ja, han är nere. Den där kan vi spela in kanske, eller?